Erik Valle Valterholm, det blev tredje raka segern för Djurgården. Hyfsad start på säsongen. Ja, det tycker jag. Vi har fått en bra start med tre svåra matcher. Det är skönt. Hur känner du för egen del då? Det har känts bra. Hela femman har jobbat på bra. Och vi har fått bra tryck i anfallszon. Mm. Och mål också. Det är det tidigaste seniormålet som du har gjort. Jag återkommer till det sen, men vad tänker du om målet då? Jag fick ögonkontakt med mannen, så såg jag att jag skulle få den, så jag drev på bort det. Och mannen, det är ju Manuel Ågren som gjorde ett fantastiskt förarbete. Vad säger du om det? Ja, exakt. Han är väldigt skicklig. Han såg mig. Det var bara att sticka på bort. Mm. Han snurrade runt och snirklade lite och så kom du där. Ja, exakt. Jag snackade om att ha en hög trea som ska attackera på mål. Han såg mig. Hur kändes det då? Det var riktigt skönt att få göra mål så här tidigt på säsongen. Mm. Som man säger, fråga. När Robin hjälpte till lite vid Örebros 2-1 mål. Vad tänker man som spelare då? Inte med flit såklart, men... Nej, man tänker inte så mycket. Det kan hända alla. Så det var bara glömma det och köra på. Det kändes som att ni tappade lite i det där mentala övertaget där. Ja, vi hade 15 starka minuter, men redan en minut innan det så började vi slarva med de enkla sakerna och straffa sig direkt. Mm. Stod precis och pratade med Dick Axelsson där innan, han som en tv-kommentator han numera är, sammanfattade med 15 starka minuter, sen dog det. Ja, det var lite så. De första 15 var nog de bästa på säsongen. Och sen började vi fuska med småsakerna och då, många bra lag i SHL, så då tappar man det. Mm. Men ni kommer ju igen starkt på slutet. Ja, vi vet att vi är starka i tredje perioden och framförallt på Hovet. Vi har vunnit många matcher på slutet. Vi har en god tro på oss alla. Du har haft en lite udda väg fram. Ingen tv-puck. Inte ens ett hockeygymnasium. Nej. Vad var du pluggade istället då? Nej, jag pluggade ekonomi i Sollentuna. Spelade i Stockan 2 år. Sen ringde Djurgården. Spelade här i 2-3 år nu. Tror jag. Mm. Hur var det att... kommer ändå hockeygymnasieåldern då att satsa men ändå inte kunna ta ledigt från plugget? Eller kunde du det ändå? Nej, man fick göra lite uppoffringar. Missa några lektioner. Plugga i kapp på helger och bussresor. Men det löstes. Mm. Men det kanske man blir stark av? Nej, det vet jag inte. Eller var det bara jobbigt? Det var väldigt krävande på slutet med allt plugg jag behövde komma i kapp med. Men det löstes. Finns det några fördelar med att ha gått den här vägen som du har fått gå? Ja... Jag krigar hårt och tar ingenting för givet. Kör på. Ja, nackdelarna då, det är att det kanske blir lite extra mycket. Ja, exakt. När man går hockeygymnasium så blir man av med en del kurser. Så jag fick läsa lite fler kurser och träna lite mer. Men efter karriären, då har ju du ett plus på de andra här. Ja, exakt. Och mamma har varit noga med att jag ska ha bra betyg i skolan. Så jag gjorde så gott jag kunde på slut. Hörru, det har gått fort från J18, så har du själv ett klipp som jag såg när jag satt och kollade lite. Mm. Vad är det som har hänt då från J18 och till hit? Mm. Bra träning här i Djurgården. Så jag har utvecklats, varit här varje dag och jobbat hårt. Så här bara flyter på. Du fick ju känna på dig att spela seniorhockey i säsongen 17-18. När brorsorna där var på och Fjällby var på JVM. Ja, exakt. Det var stort för mig, för då gick det väldigt snabbt från att jag var SD där. På mindre än ett år så fick jag testa A-lagshockey, så det var stort. Mm. Vad betyder det för dig då, att du fick den chansen? Nej, men det gjorde bara att man ville kriga hårdare och få en ordinarie plats någon gång. Jag hejar på Djurgården hela uppväxten och alltid velat spela här. Varför just Djurgården? Ja, det vet jag inte. Jag kommer från Stockholm och brorsan är på Djurgården, så jag har alltid hållit på Djurgården. Okej, det var lite så här familjegrej. Ja. Har du stått i klacken också? Ja, men mest på fotbollen. Så där. Hade du någon så här förebild annars inom Djurgården hockey när du var yngre? Jag har väl alltid sett upp. Djurgården har varit en lagmaskin, så där, men Ottosson och Alvestad har alltid varit stora profiler. Mm. Och det passar ju bra då, för jag såg ett annat klipp där du beskrev dig själv som power forward, är stor och har ett bra skott. Ja, men jag är hyfsat stor. Ja, ett rätt bra skott. Ja. Ta vara på det. Mm. Vill du vara lite som Jimpa Ottosson? Fast jag tycker de är lite olika, ja, i stil. Ja, olika i stil. Men han vill väl vara en pådrivare, ge lite energi och smälla på. Men även stänka dit några mål här. Då. Är det mer Jimpa än Ottosson då kanske? Ja. En aning. Ja.
Hörru, sen måste jag fråga, jag pratade lite med Arizonas representant här på HVT idag. Du draftade dem. Han var väldigt nöjd över ditt mål, kan jag säga. Ja, då frågade jag så här, vad han skulle lyfta fram med dig. Då sa han, OM, håll i käften och bara kör. Ja, exakt. Jag har inte klagat utan bara kört på mitt eget race och haft jävligt kul på vägen. Så jag har kommit långt på. Vad säger de till dig då? Att jag ska fortsätta köra på här och försöka ta en plats. Så får vi se vart det tar vägen. Om det var något han ville se bättre så var det citat, bättre händer på den här nivån. Ja, han får jobba på det. Vad tror du han menar med det då? Han får kontroll på pucken lite snabbare och leverera pass. Det är lite grejer som du har koll på sådär. Ja. Han sa ju också att det är ingen hemlighet att du konkurrerar med Albin Greve. Det är ju många unga på väg fram nu, men framförallt just Albin. Är det han du har en del om plats med, tycker du? Ja, exakt. Vi har en bred trupp med bra forwards. Det är konkurrens om speltid varje match. Det är kul. Tävla varje träning. Mm. Det är ju många juniorer som har kommit fram. Och ta bara en sån som Emil Bemström då. Bänkade Leksand, kom hit, hamnade i landslaget NHL. Vad är det Djurgården gör då för att lyfta fram er unga? Vi tränar stenhårt på somrarna och jag tror det är en bra effekt på isen. Sen vi känner oss starka och kan ta för oss. Mm. Är det bara det? Är det något annat de gör? Men de låter väl oss komma upp och spela också. Så får man ta för sig efter det. Är det något i spelidén som passar er som är på väg upp? Nej, men vi har ungefär samma mönster i hela organisationen. Så när man kommer upp så vet man vad man ska göra. Så det är en fördel. Man har liksom fått det i ryggmärgen sådär? Ja, exakt. Jag tror man börjar redan från ungdomshockeyn. Känner du nu att du har så mycket ryggmärgen att du kan börja spela ut? Ja, man får bättre självförtroende för varje match. Och de här, efter alla tillfällen man varit med i A-laget så har man fått bättre självförtroende för varje dag. Mm. Är det inspirerande då att ha den här konkurrensen, tänker jag, medan er unga? Ja, det är kul, för om man ser någon annan lyckas så kan man lyckas själv. Mm. Jag skulle återkomma till målen där. Två mål i samma match mot Luleå 3 februari 2018. Minns du dem fortfarande? Ja, det var mina två första i SHL. Det var skönt. Mm. Två på en gång? Ja, första får jag pass i mitten och fri med målvakten. Så var det bara skjut och andra. Det var en styrning, det var lite tur. Och sen förra säsongen då, ett mål mot Linköping 30 oktober. Ja, exakt. Det var, tror jag, en styrning. Så det var framför mål och gröta lite. Fick man ett turmål. Och nu mål redan i tredje matchen. Så då undrar man ju avslutningsvis, känns det här som att, är du inne i A-laget nu? Känner du att det här är bara första på fler mål, eller känner du att du är lite på besök? Nej, det känns som att jag är första på av flera. Jag tycker att jag tar för mig varje dag och varje träning. Ska jag göra så gott jag kan.